Vad gör ni? Vad gör vi? Vad händer, Viktor? Jag vet inte vad vi gör. Nej. Vi så hänger bara. Ni hänger. Hörru, du brukar inte vara med så ofta framför kameran. Nej. Är det okej att köra lite nu ändå, eller tror du? Jag kan testa. Ja. Vad säger du om senaste matchen mot Sundsvall? Jag tycker att vi gjorde en bra match, tycker jag verkligen. Så defensivt så liksom ligger vi bra, tycker jag. Vi spelar en bra fotboll också, tycker jag, framåt. Så det, liksom, det känns bra. Och för din egen del då, du fick göra mål här hemma mot Hammarby. Ja. Känner du att du har kommit igång nu? Jag kan alltså komma igång, vi har alltid varit igång. Nej, men det är alltid kul att göra mål hemma inför fansen, såklart. Så hoppas på mer nu. Ja. Ja, men jag tänker just som anfallare, och det pratas ju alltid om att man ska göra mål och så här. Så det var det jag menar med att nu är du igång. Nu har du gjort första allsvenska målet för i år. Ja, exakt. Nej, men det är bara att köra på, och sen får man se vart det hamnar. Mm. Samarbete med Carlos då, hur tycker du det funkar uppe? Det funkar bra. Liksom för varje match så blir det bättre och bättre, tycker jag. Vi hittar varandra bra nu, och en går djup, en möte, så det, liksom, det känns bara bra att göra. Mm. Grymt. Det var en viktig seger med tanke på läget som det är och hur den här våren har varit. Så att det är ju en sak som vi tar med oss. Sen så finns det också saker i spelet som vi är nöjda med och som vi känner att vi har jobbat hårt med att rätta till och som vi också fick bra effekt av. Vi var inne lite på det. Det var ju kanske en av de bättre matcherna den här säsongen som vi ändå fick se rent spelmässigt. Vad liksom sa gruppen efteråt? Kände ni det själva att det här är ett steg i rätt riktning? Grejen är den att vi har nog haft under egentligen alla de här veckorna som vi startade seriespelet en god känsla i gruppen. Jag tycker vi har tränat bra under den här perioden. Sen har vi inte fått den utdelningen i form av poäng och prestationer på matcherna, kanske som vi har hoppats på. Så att gruppen har jobbat på, och sen är det klart att det blir också när segern väl kommer och vi också gör det på ett bra sätt, så stärker det både moralen och viljan att fortsätta jobba. Så att det känns som att det var såklart en extra boost, men samtidigt har vi också haft bra och fina veckor i form av träning och arbetsinsatser. Mm. Så att det ger lite extra, det gör det. Vi tar emot Norrköping nu, ett lag som inte har kanske gått jättebra, eller inte enligt deras egna förväntningar. Många trodde nog att de skulle ligga högre upp i tabellen. Vad är det vi behöver göra för att ändå slå ett på pappret väldigt bra lag? Alltså, grejen är att Norrköping har spelat bra i många av de matcherna som de har spelat utan att få med sig poäng nu senast mot Göteborg, trots att det blev en förlust. Så att det är klart att det finns många duktiga spelare som spelar fotboll i Norrköping, och vi kommer att hantera deras sätt att dessa anfallsspel utifrån många spelare som är duktiga på att passa bollen. Och sen så vet vi också om att det är ett lag som tycker om att pressa och klara det på ett bra sätt, samtidigt som de också är duktiga på att försvara på egen plan. Så det är ju en helhet som vi har fått förbereda oss på, och det vi vet att Norrköping är antagligen, när säsongen är slut, bättre än vad tabellen visar just nu. Samtidigt så känner vi att vi är starka här hemma. Vi fick med oss senast i Sundsvall och är fullt inställda på att göra en bra prestation. Jag tror också att vi har goda chanser att göra en bra prestation här när vi möts imorgon. Du har ju jobbat i Norrköping förut. Var det i akademilag eller hur? Akademiverksamheten, både som ansvarig där men också tränare i det äldsta ungdomslaget, U19-laget. Okay. Är det några spelare eller ledare som är med i A-truppen nu där? Det har varit, Norrköping har haft en historia av att flytta upp en hel del unga spelare, så att det är väl den som spelar mest just nu, Filip Dagerstål, som var med då på U19-nivå när jag var där. Och sen så är ju stora delar av tränarstaben runt A-laget också med sen jag var där för 2 år sedan. Så att det blir en hel del bekanta ansikten som springer på imorgon. Mm, härligt. Jag lägger inte upp någonting som inte jag gillar. Malitike!
Ja, du vet, när man är stjärna då får man välja vad som ska. Stjärna är inte, långt ifrån. Ja, men hörru, du är rätt ödmjuk va? Ja, det är klart. Det är bra. Man ska fötterna på jorden. Mm, absolut. Bara för man gör två mål så är man ingen stjärna direkt, men det är alltid kul att göra mål liksom. Ja, men den där målgesten, den gillar vi ändå. Med tungan? Ja. Ja, vi får hoppas att det kommer mål. Nu får akta. Men jag hörde att du hade snott den från Broberg, eller? Nej. Nej. Han önskade att jag hade gjort det, men tyvärr. Vad säger du om målen då? Nej, men det första, det är ju ett... Jag vet inte om det är någon blandning, men ett inlägg eller skott från Kevin som målvakten sen släpper retur ut på mig. Jag är före min spelare och lägger in upp ett mål. Sen andra så är det ett inlägg från vänster igen. Där jag tar mig in i boxen, får bollen på låret, skjuter målet och räddar, sen när du bara slår in returen upp ett mål. Så det är två sköna mål. Ja. Ja, det är extremt viktiga poäng också som vi tar. Nej, men det var tre viktiga poäng. Vi behövde de här poängen för att komma tillbaka till igen. Så det var, som du sa, tre viktiga poäng. Vad tror du om matchen mot Norrköping då? Det kommer bli en rolig match. Det kommer bli mycket fart och fläkt, tror jag liksom. Tror med många bra aktioner. Så hoppas vi på det bästa också, med vinst. Mm. Känner du att du har kommit in i den här seniorfotbollen, allsvenskan? Ja, jo, det tycker jag. Jag känner att jag är inne i det nu, men det är fortfarande en liten omställning från det jag varit med om tidigare. Men jag kommer sakta men säkert in i det mer och mer. Ja. Man gillar ju din professionalitet och din ödmjukhet. Det är, ja, men det är fint. Nej, men jag försöker bara vara ödmjuk. Man ska inte sväva iväg. Har fötterna på jordet så stadigt, så ingen mer så. Det är bra. Tar vi tre poäng imorgon då? Klart. It doesn't ride the ordinary normal bike, you know what I mean? It's different. Come see, take a look. Men det är inte min. It's fucking different. What kind of bike is this? This bike is sold for like 30,000. Elcykel. Elcykel. Nej, du har inte det. Aha, he was... Electric bike. Can you imagine? You know how much is it sold? 25,000. Bro, why are you... I sang this on my wedding. I know it and I don't know it all. The group even sent me a message. Really? Hune en duva som dansar på den kudda. En ros och ljuvat att bli till gulluguda. Why did you change it? How is it possible that you're stopping? Like seriously. Det är någon annan som ansluter. Det är någon som håller på dummas. Dennis, du är tillbaks efter att ha spelat EM. Vart var ni någonstans? Irland, i Dublin. Jag har inte jättekoll på hur det har gått, men blev det förlust i alla matcher? Ja, det blev det. Mm. Så ut ur gruppspelet alltså? Ja, ja, det var det. Vad säger du om er prestation då? Ja, alltså vi visste att vi skulle möta jävligt tuffa lag och så. Så vi visste att det skulle bli tuffa matcher och kanske inte, vi skulle inte äga matcherna. Men sen tycker jag, de två första matcherna så gör både Frankrike och Holland riktigt bra mot oss. Och vi får inte till vårt spel riktigt. Men sen sista matchen mot England så tycker jag vi spelar ut och vi spelar riktigt bra faktiskt. Sen lyckas vi torska med 3-1 ändå på något sätt. Men vi spelar, alltså spelet blir mycket bättre i slutet. Mm. Ja, vad sa du? Frankrike, Holland och England. Det är ju inga lätta motståndare oavsett nivå liksom. Men din egen prestation då? Hur var den? Ja, jag var ju avstängd första matchen mot Holland så då, och det var väldigt bra också för jag hade lite skadekänningar innan, men sen startade jag mot Frankrike och då utifrån matchbilden så tycker jag ändå det gick hyfsat bra liksom. Det blir mycket springande, de har mycket boll, men på så sätt tycker jag det gick hyfsat. Sen mot England så tycker jag hela laget är en jävligt bra prestation, men sen jag har ju lite små misstag som jag inte ska göra, men sen ja, det är bara att ta lärdom och sen gå vidare liksom. Hade du kaptensbindeln? Ja, exakt. Jag startade med kaptensbindeln både mot Frankrike och England. Mm. Vad känner du för den rollen då, att ha en bindel och leda laget? Jo, men jag tycker ändå att alltså, det speglar mig, mitt spelstil ganska bra. Att, jag skulle vilja säga själv att jag är lite av en ledare på plan. Och då behöver jag inte ge mig till så mycket för att vara den rollen så att säga. Mm. De som inte har fått sett dig så mycket då, alltså, vad är det för typ av spelare? Gillar du mycket boll eller är det... Ja, alltså ganska trygg med boll, hyfsat passningsspel, springer jävligt mycket när det behövs. Mm. Så vi är ganska all around så.
Men är du mer offensivt lagd eller defensivt skulle du säga? Om du... Det är svårt, jag har haft under... Tvåvägsspelare? Ja, exakt, lite så. Uh-huh. Faktiskt, jag kan spela båda. Ja. Så man kommer inte se dig i de här som en tia och... Jo, mycket möjligt. Du skulle kunna spela? Ja, ja, jag spelar ganska mycket där. Okej. Okay. Ja. Hur är ditt avslut då? Det är fantastiskt faktiskt. Fantastiskt, mycket bra. Ja. Ja. Men nu, du har ju missat en del på grund av landslag, vilket inte är någonting dåligt. Men vad ska du göra nu för att ta dig tillbaka in i en matchtrupp? Ja, nu först och främst, nu kortsiktigt så är det väl att vi blir skadefri. Jag har lite skadekänningar och sådär, så det är väl steg nummer ett. Och sen bara få allt att klicka. Allt på plan och utanför plan och sen ha kul, så tror jag kommer lösa sig. Mm, bra. Då kör vi mot Norrköping här. Jajamän. Vad tror du om den matchen förresten? Jag tror vi vinner såklart. Men sen tror jag det blir en tuff match såklart. Men ja, vinst. Mm, skönt.